Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och den här bilden ser väl ganska idyllisk ut. Annika väntar till barn och Nicole ser glad ut och lilande förväntansfull. Allting är peachy, eller hur? Förutom att Annika är ledsen och egentligen. Hon visar det bara inte just nu i den här freeze-framen. Och hon är alkoholist, men det är mycket som gör henne glad också. Men om 5 timmar kanske det går över. Så just nu så vill hon ringa till Sadness Hotline. Jag tänkte lite vidare på det här lånet, tänkte jag bara prata om först. Som vi har med Bessie. Och jag skrev dit att det var onsdag, så jag ska veta vilken dag jag har uppdaterat den där texten. Ifall att jag glömmer så kan man göra det efteråt. Så nu har hon 10% ränta per dag. Och det kommer ju bli helt, alltså det går ju inte. Det är 5000 simoleons liksom bara första dagen. Så att, alltså det måste ju finnas något sätt att skriva ner det, tänker jag. Så jag har hittat på regler. Jag har inte skrivit upp dem någonstans. Så reglerna är att när man går och lämnar tillbaka pengar till Bessie så måste man göra en elak handling. Och det är bara för att, alltså, hon blir sur när man lämnar tillbaka pengar. För hon vill ju att man ska vara väldigt skuldsatt så att hon kan typ ta ens hus sen. Eller något som hon nu vill göra. Och sen får man vara snäll mot henne hur mycket man vill. För att om man blir vän med henne, alltså att man får sån där moodlet att hon är vän, då sjunker räntan till, då är hon liksom schysst och sänker räntan till 5%. Och om man blir goda vänner, alltså ja, jag kommer inte ihåg riktigt, men nu är man acquaintances och så kan man ju bli vän och så kan man bli goda vänner, tror jag. Eller BFF, I don't know. Ja, blir man BFF, då får man av räntefritt, det tror jag. Men om man blir god vän med henne, då får man 1% ränta. Så det är lite mer hanterligt. Så det måste vi nästan jobba på. Men det är fortfarande onsdag, det är fortfarande samma dag som hon lånade pengarna. Och hon får inte komma och lämna tillbaka pengar redan. Dessutom har hon nästan inga pengar. Liksom, hallå, 971 simoleons. Det är nästan ingenting, ska jag säga. Alltså innan hade hon 6 simoleon innan hon åkte dit. Det var inte så mycket det heller. Så Annika tar, så gud vad fint det här huset vart. Kolla vad fint. Hon kommer ju behöva reparera det där. Det får hon göra. Och sen så får hon då ringa den här Sadness Hotline. Det kanske hon ska göra för det. Innan, alltså jag är alltid orolig. Det går inte att låsa de här. Jag är alltid orolig att de ska försvinna för en. Sen köpte hon den här. Alltså det behövs ju lite landscaping runt här. Men jag tycker inte att det är någonting som de lägger pengar på just nu. Så den får bara stå där och se malplacerad ut, tycker jag. Annika dricker tydligen kaffe och blir väldigt kissnödig. När jag var gravid så drack inte jag kaffe. För jag tänkte så här, det är säkert inte jättebra att dricka kaffe. Gud vad trött jag var i början. Och sen efter ett tag så började jag med kaffe igen. För man måste ha kaffe. Men just nu dricker jag te. Så ni vet, kan man inte ringa samtidigt som man dricker kaffe? Kan man inte ringa samtidigt? Nej. Och nu vill hon inte det längre. För nu har Annika blivit playful. Så nu kan hon inte ens... Alltså det här... Modden, den beskrivningen sa så här: har ni tänkt på att Simmars humör bara flippar, hejsan svejsan? Och ja, det har jag tänkt på. Alltså, vart tog den där modleten vägen? Nu är det helt plötsligt, who knows, that was cute, from being near a toddler. The toddler is utterly adorable. Nicole är ju sån här charmer, så att hon... Får Annika att känna sig playful tydligen. Ja, just det. Och sen håller hon på att ha en club gathering. Så det blir hon glad av. Och det är fint dekorerat och allting. Everything is awesome. Jag har en tryck där. Så där ja. Jag har även tankat en mod som ska göra att folk inte bara går omkring och slår sönder den här. Om de inte är arga. Nu är ju lidande arg i och för sig. Men det finns tydligen någonting. Han är ju så här hot-headed. Jag vet inte vad det heter på svenska. Men han är hetlevrad kanske. Och då hetlevrade simmar. De går tydligen och slår sönder sådana här dockhus. Oavsett vad de är på för humör. Så det är det den här modden ska blocka. Så det är bra. Han verkar försöka lugna ner sig. Det är bra det. Så att han inte dör av ilska här helt plötsligt. That would be horrible. De bara lämnar Nicole ute på gräset här. Men det är ju, som ni ser så kommer det typ aldrig någon biltrafik här av någon konstig anledning. Jag undrar varför. Så det känns ju ganska tryggt att lämna henne där ute. Hon kan ju inte bli överkörd i alla fall. Hon kan ju bli bortrövad av alla de här konstiga människorna som hänger omkring. Men vem vet, nu behöver Annika också
Just det, de har börjat tänka på sina familjemedlemmar. Det tycker jag är mysigt att de gör. Alltså, jaha, den där mackan bara låg där och sen så lämnade den. Ja, jag fattar inte. Men Annika vill ju läsa om vampyrer i alla fall. Och det tror jag beror på. Jag undrar om inte Liland har en bok i sitt inventory, för jag tyckte jag såg det. Det här är ju inte en vampyrbok ens. Det är totalt fel bok. Annika blev ju bortrövad av Conny som nu är vampyr. Och på grund av det så vill hon ju säkert göra lite efterforskningar och se så här, vad kan hända ifall man blir biten av en vampyr när man är gravid. Ja, jag fuskade. Det går inte i spelet att göra det. Vampyrer blir tydligen så här jätteavskräckta av gravida simmar. Men vill jag säga okej. Just det. Och sen skulle hon skriva... Oj, oj, oj. Så mycket grejer. Sen skulle hon skriva skämt också. Jag hoppas Lilan tar hand om Nicole nu. Hur gör man det då? Hur skriver man skämt? Select. Men det där var ju inte alls hjälpsamt. Select write jokes. Jaha, var då någonstans? Career kanske? Nej. Komedi kanske? Write jokes? Ja. Oj, hon blir ju typ... Alltså... Här sitter hon och plaskar. Skrattar inte ihjäl bara, Annika. Nej, det var lugnt. Homebuilder from repairing her dollhouse. Det blev hon också glad av. Nu kan hon ta familjeledigt. Men det Annika gör inte det. Hon bara tycker... Min karriär måste gå framåt. Brukar ni också ha BH på er i badkaret? Det brukar jag ha. Oh ja. Oh yes. Men är du färdig med det där snart? Nej. Det här avsnittet blir, by the way, typ superkort. För att jag gillar att avsluta när de går och lägger sig. Men det förra avsnittet höll på att bli så himla långt. Så, så därför tyckte jag att jag skulle avsluta. Så nu gör vi ett kort avsnitt här. Men alltså någon gång får du faktiskt ge dig med det där, Annika. Så, sluta nu. Haha, här sitter hon och liksom leker. Vad gör Nicole då? Åh, hon leker i sitt dockhus. I sitt rum. Alltså de här tapeterna är ju också så här lite glänsiga. Men det syns inte så bra i det här rummet. De här lamporna, visst är de fina? Jag blev så glad att jag fick nytta av dem. Det passade. Jag tänkte så här med färger och så här. Alltså i nuläget så är det ju Annika som väljer färger åt Nicole. Och hon tycker att Nicole är så söt och så. Så hon tar ju rosa och lila och så där. Men för nya bebisen så har hon valt en lite mer blå ton. Och det spelar ingen roll om det är tjej eller kille. Man kan ju ta blått i alla fall. Jag tycker... Jaha. Nu kom det minsann någon som hatar barn och börjar vara elak. Ja. Det... Så gör de. Jag vet att du var taskig. Jag ska uppfostra henne lite grann. Ja, det där. Så, sluta läsa nu, Annika. Nu vart hon playful. Åh, herregud. Bokhyllor har jag inte satt upp i det här huset, för det glömde jag. Kanske vi ska köpa en bokhylla. Det kan ju vara bra att ha. Var ska vi ställa den då? Vi måste ställa den här. Bambu. Nej, det passar inte dessvärre. Alltså, det finns ingen vettig plats att ställa en bokhylla. Så vi vet inte om ni får ha en bokhylla. Ni får ha en sån här liten bokhylla. Vi har den här. Varför kan vi inte ha den här? Det är för att det sitter en lampa där. Så ni vet. Så där. Alltså egentligen tycker jag att det är lite fusk med de här bokhyllorna. För de är så små. Hur ska man få plats med alla böcker som simmar har där? Men whatever. Jag kan ju ta put away här. Städa lite. Oj, nu är Nicole ledsen. Jag bara köra upp jättemycket grejer. Vi får ju bry oss om Nicole först. Hallå vuxna människor som står och pratar. Nicole, vad är det? Jag vill sitta i stolen. Okej. Okay. Jag kan inte lägga bort boken för att... Nej, hon kan... Va? Kan vi inte sätta Nicole här? Det kanske inte går att sätta Nicole där. Nej, det går minsann inte. Så det här var inte bra. Hur ska vi då göra? Nu får vi tänka här. No, det här går ju inte för sig. Man kommer ju inte fram här. Så knepigt allting. Vi får väl ställa den stolen där borta. Alltså det blir ju inte så snyggt. Men jag undrar om man kommer till den här stolen. Det måste vi ju testa innan jag köper en ny stol. Men skitsamma idé nu. Nu sätter vi Nicole här. Eller ja, Lilan fixar kanske. Nu plåster. Alltså Annika. Äta lite på mackan. Sen gå därifrån. Och sen äta lite på mackan. Och sen gå därifrån. Och sen äter vi lite till på mackan. Och så går vi därifrån. Men nu är den slut. Så nu väntar hon på att det ska bli hennes tur att titta på Nicole. Vad hon kanske vill. Hallå. Jag kom på i efterhand att jag kanske borde ha tagit den här spisen. Och satt här. Så man verkligen får så här, du vet, social matlagning. Men nu går inte det. För nu måste jag ändra på den här fläkten där.
Men jag gillar sådana där fläktar. Oj, nu gick hon upp i parenting skill. Vad står det? Annika can now give timeouts. She will have more information on how her advice will impact her child's development. Ja, Nicole har inte ens börjat fråga efter råden, men det är ju bra att vi kommit så långt. Det är lite jobbigt när de frågar så här, hur ska jag göra om man har bara ett val. Och sen senare så har man två val, men man vet inte vad det kommer göra. Så frågan är, vilken nivå är hon på nu egentligen? Painting, parenting 4. Det var rätt bra jobbat, Annika. Får man parenting varje gång man bygger upp den här, eller? Det måste hon göra. Men sen måste hon jobba också. Hallå, Annika är helt i gasen. Very playful. Men där står Liland och försöker lugna ner sig fortfarande. Han är typ skitsur. Och Nicole är också arg. Usch vad arg hon är. Ja, hoppas Liland tar hand om henne, för att nu måste vi faktiskt arbeta lite i våran lilla arbetshörna här. Här kan hon sitta och komponera musik, tänkte jag. Just det, jag ställde faktiskt dit en fiol också så att hon kan lära sig fiol. Och då ställde jag den såklart här där jag inte visste vad jag skulle göra av. Så det här är Annikas inspirationsrika grej. Ja. Men det kanske är dags att avsluta den här träffen nu. Ja, du får fortfarande inte vara med. Lilan, gör någonting åt Nicole, hon är ju sur. Men, ja. Hon har i alla fall fått mat och kommer inte socialen att ta den. Det är bra. Tänk om det var så på riktigt. Så länge du ger barnet mat så är allting lugnt. Night owl. Skills are boosted at night. Ja, det är bra. Och sen i nästa avsnitt, då får vi åka och ge alla pengar vi har till Bessie oavsett. För alltså, vi måste betala tillbaka. Även om det blir mycket att göra. Oj, nu somnar Nicole här. Men gå och kissa Annika, nu har du väl jobbat färdigt. Jajamän. Och sen så behöver hon bara bli bättre på fiol. Så kan hon bli lite bättre. Eller bli befordrad sen. Nu är hon på 5:e nivån av sin musikerkarriär. Det är bra. Hon är liksom on track. Eller vad man ska säga. Åh, vad trött Annika är nu. Ta hand om Nicole först. Du måste nog göra så här. Kan hon inte väcka ungen? Går inte det? Hallå? Nicole har fastnat i stolen. Det är inte så bra. Åh, ledsen Nicole. Så Liland har varit ganska sur hela dagen. Men han har försökt lugna ner sig i spegeln. Eller hela eftermiddagen snarare. Och nu är klockan 1 på natten. Och Annika tänker att det är nog bra om man går och lägger det här lilla barnet nu. Och Nicole, ja, det är inte lätt att hålla de här små liven nöjda och belåtna och samtidigt göra annat. Men Lina får ju göra lite också. Varför är du inte kvar i sängen, lilla barn? Du ska vara kvar i sängen. Ja. Nu läste jag sagan, så då får du klättra upp här. Så där ja. Okej då, mamma. Men om hon är så bra på att prata. Vi måste kika på hennes förmågor lite. Det måste vi. Hon är inte så bra på att kommunicera, men hon är lite bättre på att fantisera, röra sig. Vi måste väl få upp alla de här till nivå 3 om hon ska få något så här jag vet inte ens vad som händer, jag har aldrig lyckats. Det står då och då att man måste få upp dem till nivå 3. Då kommer det bli bra. Nu ska Annika gå och lägga sig och den här delen blev superkort. Och nu är det slut. Så ni får ha det så jättebra. Tills nästa gång. Hej då!